allihopa och välkomna till ett härligt och nytt avsnitt. Skepp och hoj, hoppas att allt är bra med er där hemma. Hösten börjar tilla in, ja. Som ni kanske börjar märka. Huggen, han är värdeutrustad och ja, hubbyn, han är lite frusen alltså. Sommaren är officiellt över nu. Ja, faktiskt. Jag står i tischa för att jag är varm för att jag sprungit mycket på jobbet. Men det börjar dra ihop sig nu här i Kalmar alltså. Som ni ser i dagens avsnitt så ska vi prata om en speciell app. En speciell app som vi har lagt märke till här nu i de senaste 3-4 veckorna kanske. Ja. Lite så. En app som ni ser i titeln, City Legends. Vi ska prata lite i dagens avsnitt om den här appen. Det är inget betalt samarbete eller någonting, men ja. Om ni är intresserade av City Legends så... Vi tycker bara att det är en väldigt bra app som om man håller på med parkour eller annan typ av extremsport. Exakt. Så är det en väldigt bra app att ha koll på och man har den till användning väldigt mycket. Mycket. Ja. Så vi ska nu gå in i ett väldigt känt sport som ni har sett i en del avsnitt. Och så ska vi snacka lite mer om den här goda och härliga appen. Ja. Häng med! Ni som har varit med ett tag, ni är inte helt obekanta med det här stället. Så det här är det första sportet vi ska till. Herregud. Jag tröttnar aldrig. Och får se lite om man kan hitta lite nytt när man är här. Nu var det ett x antal veckor sedan vi var här. Så det är alltid lika kul att se om man hittar något nytt helt enkelt. Men du Kenneth. Oj, du tappar vi någon. Yes hörni, som ni ser, man kan göra en hel del på det här sportet. Nu ska vi prata lite om den här appen då. Det är som, man kan säga det är som... Kan du jämföra detta med något? På ett sätt är det som Instagram som enbart är för... alltså man ska lägga upp videos eller bilder eller klipp på liksom extremsportare som man inte har. Det är också den här grejen att appen fortsätt är prata. Ju... Appen är ju specialiserad för extremsportare. Och därför är det ju den funktionen som är väldigt bra där man kan, där finns en karta i City Legends där man kan lägga till massa olika spots och sen vem som helst som, jag tror vem som helst som följer personen som har skapat spotet tror jag kan bara gå in på kartan och sen se alla spotten. Det var så äppelträd där borta och ni undrar varför jag äter äpplen. Så det här spotet, om ni besöker det så finns det ett äppelträd. Mm. Det är... Om du är på sommaren så finns det gratis äpplen där borta. Det måste vara... Nej, det är inte den. Nu ska vi se här. Där. Så nu går jag in på appen då. Ser det ut så här när man loggar in då. Nu är det folk som har lagt upp. Där nere i typ högra hörnet så står det Explore. Då går man in där. Får man en överblick över vårt kära Kalmar. Och går man in på min profil då, Freddy. Går man in på Clips. Ja, där är alla mina klipp. Ja, men jag tänker typ där. Klick. Snyggt! God fika! Finns det en parkering? Ja, det gör det ju faktiskt. Är det ljust när det är mörkt? Det blir ganska mörkt här, men jag tycker ändå det är ganska ljust. Ja, det tror jag. Det finns lite lampor. Vi har inte varit här när det är jättemörkt, men... Nej, jag har faktiskt inte hört. Finns det toalett? Nej, det gör det inte. Om man inte är kille och bara håller ut. Ja. Water finns inte... Nu finns det här spottet på kartan. Mm. Men jag tänker så här,
När vi ändå är på gång. Om ni vill se det här svaret på kartan, vilket ni inte kommer göra, om ni inte följer oss, så måste ni gå in och följa oss. Jag antar att de måste följa dig. Ja, börja med att följa han i alla fall. Och sen kan ni följa mig också. Precis. Bara för att jag också är här. Så som ni såg i min profil, jag går in här igen. Så är det bara söka på Freddy. Aha, exakt. Följ mig och så får ni se alla dessa vackra spots. Yes hörni. Jag gör så här att jag ger Huggybuggen min lur. Och sen ska han få filma en liten line som jag hittade. Och så får vi se om Huggybuggen också hittar något. Så jag publicerar. Ställ er här någonstans så att ni kan ta del av det härliga jag har att erbjuda. Någonstans där kanske. Yes, jag har också en line, eller jag spann vidare på en line som jag körde tidigare i videon. Så vi bara kör lite simpelt för att lägga ut med Lauren. En Lauren. Yes hörni, då ska vi gå in i våra kära app, City Legends. För att smaska upp detta härliga. Sen väljer klippet jag vill ha. Jag vill inte, jag behöver inte, och nu taggar jag ju det här spottet. Det gör jag med. Select spot. Jag behöver ju inte skriva något, tänker jag. För jag tycker att jag är så nöjd som är. Uploading, sen bara klipp, uploaded. Level 4. Yes. Vi båda känner att vi är väldigt nöjda. För idag här. Så att vi går vidare. Vi rullar den. Yes hörni. Vi har knallat ifrån innerstan och har bett oss mot Lars Kaggskolan där det finns ett ytterst trevligt spot som när jag var där, eller när vi var där innan, det här är ett jävla bra tag sedan, då var det här väldigt igenväxt. Men sen tidigare innan jag skulle gå och möta Huggen, så såg jag på håll att det där ser inte ut som det en gång var. Så jag gav mig dit innan jag skulle möta Huggen och bara wow, det här spottet. Det har verkligen liksom blivit så mycket bättre. Alltså, så jag visade Huggen en bild innan. Och han bara, wow, jag känner typ inte igen det liksom. Så att vi är väldigt nära nu. Så jag tänker att ni ska också få se detta. Och jag tänkte faktiskt även slänga ut detta på City Legends. Se lite också vad vi kan göra. Kvällen börjar ju krypa närmare och närmare. Och in i öra. Nu börjar det också bli mörkare. Jag vet inte om det syns så väl. Yes hörni, vi har kommit till spottet. Så tidigare här så var det, alltså det var helt igenväxt här. Det var inget grus där uppe. Så att vi har fått oss ett typ som ett nytt spott. Så att, låt oss se vad vi kan hitta på här. Nu är det så här att jag har hittat en liten challenge. Det är lite den här grejen när jag och Hugo har slängt oss över räcket som kallas för Gate Vault. Jag har en liten utmaning till oss. Se om man hakar på det. Då kommer det vara så här. Gate Vault över här. Ner, hålla i cat. 180 till den. Tror ni att han hakar på det? Så det är lite vad han säger. Hugga. Ja. Jag har en utmaning. Han har en utmaning. Han hakar på utmaningen, hörni. Som sagt, jag vet inte än om det är jämförbart, men... Ja, det var det.
under dit. Ja. Och så härifrån bara upp foten dit. Ja, något sånt. Ja. Det blir... Det är samma visa varje gång. Det ändrar den lite, gott folk. Den här väggen, den är för hal. Och sen... Bam. Det gör det här. När vi ändå håller på med massa utmaningar vid detta härliga nya sport, nygamla, om man ska kalla det, så hittade jag en ganska god utmaning. Jag var tyvärr tvungen för att avverka denna gren. Så härifrån, hopp upp, swing till press ner dit, eller helst sticka då. Så att det har varit mycket träd på sistone. Ja, det har varit mycket träd. Träd är roligt. Så att, wish me luck! Ja! Ja, nu... om nu når jag varför jag står med luren, så tänker jag att jag slänger upp detta spot som ni fick se. Och... Ja, Huggen, vad tycker du att vi ska döpa den till? Kaggringen. Kaggringen, så fattar vi allihopa vad vi menar. Både jag och Huggen, vi är sletna. Ja. Riktigt sletna. Kan du ta över? Oj. Vi är sletna, trötta efter en lång dag med träning av sporten parkour. När videon släpptes imorgon faktiskt. Vi filmade det här faktiskt på tisdagen och släpptes imorgon. Ja, precis. Ja, det är 30:e, så att... Exakt. Det är precis dagen innan där. Ja. Hoppas ni gillade förra videon. Ja. Den tyckte vi var väldigt bra, när vi körde Roof Gabsen. Vi vill gärna veta vad ni tyckte. Det var det sjukaste jag har med om. Gud, vad kul det var. Vill ni ha mer av sånt content, eller det vi filmar nu? Ja. Lämna en kommentar i kommentarsfältet. Låt oss veta vad ni tycker. Exakt. Förhoppningsvis så dyker ju Danne upp här väldigt snart i någon video. Vi allihopa saknar honom. Ja. Den videon som var när, ja, sista videon som den hette, eller vad den kallades, den fick ju bra visningar. Och det är kul att höra, men jag hoppas det inte var för att han ska sluta. Men... Nej, det hoppas jag verkligen. Men hur eller hur, hoppas ni tyckte att detta var ett härligt och bra avsnitt. Besök som sagt City Legends. Gud, vad är det? Det är myggor och skit nu. Du, nu lugn. Det var som Illingsdal när de bara kröp på kameran. Ja, du, fy, det var sjukt alltså. Som sagt, hösten börjar trilla in. Vi har inte många, tyvärr, videos att erbjuda utomhus. Nej. Dels för att det börjar bli mörkt, men också kallt. Ja. Och sen går vi in. Mm. Kryper vi in i värmen. Vi går i det. Ja. Men hörni, tills vi ses nästa gång. Ha det gött. Ha det bra. Hej.